nice, but down here it's gruesome. Mentioned that Stockholm was dull, but how about forgetting it with me? And we can have some fun together, huh? Don't be ridiculous. You're too old and too fat. Welcome to Sweden. I look old and fat. Långt mellan bussarna. Bad luck. Långt till Stockholm är det också. Du, jag har en bil där borta. Jag kan köra om du vill. Well, varför inte? Du pratar bra svenska, jag får inte vara här för dig. Ja, jag är bra i språk. Svenskan har jag gratis. Farfar talade alltid svenska med mig. Svenska öppet? Ja. Så det är en sentimental resa där då? Helt och hållet. Du, då ska jag ta och visa dig någonting. Vad heter du? Spelar det någon roll det?
Nej. Well? Mm. Det är okej. Jag tar dem. Åh, nej. Jag måste ha mina pengar först. Ja, vi har fått betalt. What? 5 000 i förskott. Resten skulle jag få vid överlämnandet. Sådan var överenskommelsen, och det vet du. Nej. Så gör vi aldrig här. Det är för riskabelt att ha så mycket pengar med sig. Vi skickar dem på posten. Oh, i så fall. Så tror jag det är bäst att jag behåller stenarna så länge. Det var det jävligaste! Du har ju fått betalt, va? Ska du ta stick nu? Eller ska jag hjälpa dig? Och du, nästa gång du blir förbannad, glöm inte bort att bryta på amerikanska, va? Har du tagit dem? Bilnycklarna. Lika bra att säga som det är. Ja. Ta hit dem, annars jävlar. Jag slår mig inte, va? Jag avskyr våld. Dessutom har jag inte nyckeln. Va? Jag har gömt den. Alldeles här i närheten. Du hittar den nog så småningom. Fast det kanske tar några dagar eller veckor. Jag ska dö. Gör inte det, va? Då blir bilen kvar här. Det är väl inte bra? Jag kan tjuvkoppla. Ta hit nycklarna. Låt mig bara förklara en sak. Jag lämnade ett meddelande hos SAS på Arlanda. Inte sant? Vad fan då? Står lite saker om dig där. Du ser ut om vad du har för dig. Vad bilen har för nummer. Händer det mig någonting så når det där meddelandet sin adressat imorgon. Ta hit bilnycklarna. Du går. Jag väntar här en stund. Kan du hämta bilen senare på Arlanda? Du kommer inte undan! Jag ska ha tag på dig om det, så är det sista jag gör!
Tack så mycket. Tack. C'est impossible, monsieur. Du låter fullkomligt otroligt. Pardon? Ah, Linda Lindström. Hon är en av våra mest betrodda medarbetare. Hon har inte varit med oss så länge. Vi måste ju byta ideligen, inte sant? Kommer? Något år, kanske. Oui. Mademoiselle Lindström har gjort oss stora tjänster då hon var stewardess på Pan American. Oui. Ja. Vad jobbar hon nu då? Just nu? Ja. Ja, för närvarande så tror jag att hon frilansar. Jaha. Ja, det var ju jäkla tur att hon inte försvann med stenarna också. Monsieur, Mademoiselle Lindström är hederlighet själv. Bortsett från polisen lurar hon aldrig någon. Ja. Tala bara om en sak för mig. Vem är hon egentligen? Monsieur Larsson. Det finns gränser för vad man får fråga. Okej. Var kan jag få tag på henne? Écoutez, monsieur. Även om jag visste det så skulle jag inte tala om det för er. Monsieur Larsson, ni är ingen gentleman. Dra åt helvete! Och du med! Du Berntsson. Ja. En brud tar inte en 50 000 kronors bil från mig utan vidare, va? Nej. Nej, det vill jag lova. Det gör hon inte. Du, jag ska ha tillbaka den här bilen. Inte för pengarna, men för saken. Jävla brudar. De tror visst de kan sticka upp numera. Ja, det är andra tider nu. I helvete heller. En brud är en brud, va? Jag ska visa den där kycklingen vad hon är hemma. Hör du det? Du, jag ska dra över den 3-4 gånger. Sen ska hon få så jävla mycket smör så hon inte kan visas ute på 14 dagar. Du, vad hette den där jänken som hade kontakter med FBI? Clive Mulligan. Clive Mulligan. Bra. Du, den där Monsieur Leroux, han hade rätt. Jag är ingen gentleman. Det är bara jag, Berit. Yes, det är fruken Nyström. Jag trodde det var kandidaten. Ja, jag är väl lika mycket kandidat som han. Jo, det tror jag visst. Men så jag säger inte kandidaten till flickor. Det är en vana som jag har. Har fruken Nyström haft angenämt på resan? Mycket givande, ja. Vilken del? Del? Ja, vilken del av Frankrike? Det var ju Frankrike som... Loiredalen. Jag tänkte skriva en uppsats om tidig barockarkitekt. Loiredalen, den känner jag till. Vilka slott?
Charlotte. Jo, min uppsats tänkte särskilt ta fasta på det kvarvarande relikter av karolingisk och organsk arkitektur som man till exempel kan finna på Grand Champêtre sur Loire eller från Bayonne och Landeminör eller kanske något mindre utpräglat i Vincennes-sur-Passe som ni kanske känner till. Nej. Je vous les trois chapelles? Nej, jag minns inte. Jo, det tror jag minns sann att vi besökte. Jag undrar, har jag berättat för fröken Nyström att vi, min man och jag, vi gifte oss i Paris? Nej. Jo, det gjorde vi visst det. Vi gifte oss i Paris i svenska kyrkan. Och det var mycket högtidligt. Min man tillhörde diplomatiska kåren. Jo, det tror jag jag har hört. Ja. Nu ska jag tala om att naturligtvis så hade vi delat rum på hotellet redan dessförinnan. Mm. Rudolf och jag. Ja. Det var så dyrt med hotellrum och så. Men man kunde inte tala om sånt. Nej, det gick inte an. Inte innan giftermålet. Inte på den tiden. Nej, jag förstår. Men på den tiden. Jag undrar om det här var förekommer det fortfarande, fröken, att man sätter ut sina skor utanför hotellrumsdörren på kvällen och så får man dem blankade till morgon därpå. Jo, det kan förekomma. Nej, men så roligt, så trevligt. Vad var det nu jag tänkte berätta då? Jo, det var så här att hotellpersonalen, de brukade rita numret med krita under skosulorna. Numret? Ja, rumsnumret menar jag. För att kunna sätta rätt sko vid rätt dörr givetvis. Ja, verkligen lustigt. Ja, inte så. Det är kolossalt lustigt ska jag tala om. Jag tror min sann att fröken Nyström förstår vad det var som hände. Va? Nej. Ja, men då måste jag få berätta det här lilla vän. Det går så fort. Nu ska ni höra här. Ni måste föreställa er nu. Franska kyrkan i svenska kyrkan, vad säger jag? Svenska kyrkan i Paris. Och det var proppfull av diplomatiska kåren och annat fint folk. Och på den tiden, lilla vän, på den tiden. Och så faller vi då på knä där framme. Min man och jag, nej, rättare sagt, min fästman och jag. Vi föll på knä där framme och då hör vi plötsligt hur det går liksom ett sus genom hela kyrkan. Sulorna, fröken. Sulorna? Skosulorna. Lilla barn, jag har ju berättat för er att hotellpersonalen ritade rumsnummer under skon. Ja, visst. Och när vi nu låg där framme, då kunde ju varenda människa i kyrkan se att vi hade samma rumsnummer under skorna. Och det var ju för argligt. För argligt. Ja. Men lilla barn, det var skandal. Skandal, vad det vill säga, det kunde ju ha blivit skandal om inte ambassadören Ekenman, nej det hette han inte, vad hette han? Men kära, vad hette ambassadören? Han hette Ekenhjelm hette han. Han kunde inte hålla sig för skratt, förstår fruken, utan han började fnissa. Och snart så fnissade hela svenska kyrkan. Ja, men det var ju tur det då. Ja, visst, sen kunde ju ingen ställa till spektakel om de där rumslunderna. Jag tror att det är lite svårt att förstå det här för fruken. Ja, det är ju inte så konstigt om det är svårt att förstå för en ung flicka av idag. Ni har det så bra. Så ni vet inte. Att kampera ihop med en ung man idag, det är ju ingenting för er. Förlåt mig, fru Nadine, men jag tycker att det är mycket olämpligt. Jädra tråkmås. Noll. Zero. Nada. Inte ett jävla dugg. Jag har jagat som en galning utan att få upp ett enda spår. Ja, hon verkar vara smartare än genomsnittet, men jag har fått ett litet napp. Inte från FBI, men från en styrman på Pan Am. Det rör sig om ett fotografi, eller rättare sagt en bild i en tidning. Fotografens namn står längst ned. Walter Frisk. Verkar vara en svensk. Jävligt bra. Hoppas ni är nöjd, Mr. Larsson.
Nej, du. Någon flickfotograf, det är jag faktiskt inte. Inte gynekolog heller, för den delen. Gynekolog? Ja, det får ju faktiskt finnas gränser. Jaha, du. Men du har plåtat en bild för Slime Magazine, eller? Ja, visst. Klart att träffar man en tjej som är snygg och det inte behövs byst med övertalning så kan jag inte se att det är något fel. De amerikanska blaskarna betalar faktiskt svinaktigt mycket för att få se en skymt av den lilla trekanten. Men du kommer ihåg den där bilden i alla fall? Ja, påminn mig inte om den. En av de dummare. Tjejen? Tvärtom. En av de klyftiga. Vet du vad hon heter? Var hon bor? Jag kommer strax. Väckte jag fröken? Jag trodde det var bäst. Jag kommer med te och rostat bröd. Men inte ska väl fru Nadine? Jo då, för en gångs skull så öppna nu lilla fröken. Åh kors vad jag sov tungt. Ja, jag förstår det. Varsågod. Tack. Varsågod. Tack. Nej, titta i Chateau de la Loire. Fröken förstår att så länge Rudolf var stationerad i Paris så får vi ett Loiredal nästan varenda helg. Ta för sig nu lilla fröken medan brödet är varmt. Åh, det är Chambon. Var fröken i Chambon? Oh, ja. Det är åratal sedan. Fast jag vet att just den här bilden flöt upp till ytan för ett tag sedan. Fan, måste kunna hitta en bild som du själv har tagit. Har du inga nägg kvar? Varför är det så förbannat viktigt? Ja, det är väldigt personligt. Ja, du vet att få fram ett nägg från 71-72, det tar flera dagar för mig. Vi frilansare, vi har inte råd med ordning. Ja, är det bara pengar så är det ju ingen fara. Ja, jag kan förstå att hon kan fascinera. Men jag kan för mig liv inte komma ihåg vad hon hette. Men jag minns ansiktet. Det kylig. Affärsmässig. Killar intresserar henne inte, sa hon. Skrämde jag dig, Billy? Nej, jag bara hoppat en halv meter för skojs skull. Jag brukar inte skrämma flickor. Det var ju snällt av dig. Men jag har liksom gått och saknat dig när du har varit bortrest. Hur kan det vara? Vi har väl inte direkt pratat förut? Jo, det är på tiden vi gör det, Berit. Och så det var därför du stod här ute i hallen och sa bäh! Ja. Ja. Jag är hemskt smickrad. Berit, om du ska in till stan så kan du gärna få åka med mig för att jag ska in till stan. Och jag har någonting att visa dig här borta. Något fantastiskt. Kom. Kom, ska du få se. Berit, kom. Titta. Berit. Du ska veta det, Berit, att du är...
Du är en flicka i min smak, Berit. Du är inte som alla de andra. Med massa smink och bjäfs och kladd på sig, utan fast jag inte känner dig, Berit, så tycker jag om dig. Gällen och vandra. Jag menar, jag har varit där hemskt mycket och det är en fantastisk upplevelse som du aldrig kommer att glömma. Inte jag, inte. Hej då. Eva, Lars. Hette hon nu? Eva. Jag minns faktiskt inte. Men står det så? 93 65 93. Är det telefonnumret det? Nej, det är hennes mått. Telefon hade hon ingen, sa hon. Eva, Lars. Det heter ju halva Stockholm. Men vad fan är det för något? Lustigt nog så minns jag det. Det är ett födelsemärke. Det har faktiskt formen av ett hjärta. Får jag köpa bilen? Om du tänker hitta henne genom att leta efter födelsemärket så får du nog hålla på länge. Ja, om du ska hinna kolla alla flickor. Jag tror inte att det lönar sig. Jag tror hon är i USA. Ville bli rik, sa hon. Kosta vad det ville.
Så fru Bernhausen tycker kanske att det kan passa då? Ja. Det är ungefär vad min man och jag har önskat oss. Han har ju stor representation. Ja, konsuln har ju bott i Stockholm tidigare, vet jag. Vi flyttar ofta. Hur mycket var det vi sa? Årshyran är 50 000, precis som det stod i annonsen. Och jag är rädd att, att det priset går nog inte att diskutera. Det hade jag faktiskt inte tänkt. Jag undrade bara om det räckte med 10 000 i förskottshyra. Absolut. Då ska jag omedelbart ta och skriva ut ett kvitto. Nej då, skicka det på posten. Jag har fullständigt förtroende. Tack. Ja, då får jag hoppas att herrskapet kommer att trivas här. Tack. Adjö, konsulinnan. Adjö. Jag måste ha någonting på den här väggen. Naturligtvis, naturligtvis. Det är ju inte ofta vi får in en Monet här i Sverige. Det mesta som bjuds ut går ju till USA. Mm. Underbar, inte sant? Ja, jag tänker ju mest på investeringen. Absolut. Är den värt sitt pris? Min bästa konsulina. En Monet får man inte under miljonen idag. För en sån här liten? 200 000 är oslagbart idag. Den är väl äkta? Det ser man. Ah. Kanske det skulle passa bättre här inne. Här, istället för den här gräsliga saken. Ja, det kan jag ju hålla med om. Nej. Vi kan titta här borta, tror jag då. Eventuellt. Ja, här. Det är förträffligt. Nej, det går inte här. Men så vackert det skulle vara här. Jag kom, får du se. Jag kom, får ni se. Så vackert. Bernhausen.
Herr Lars. Varsågod. Ska du ha börjat med konst här också? Va? Ja, kom igen. En Claude Monet, inte sant? Ja. Märkvärdigt. Vadå märkvärdigt? Märkvärdigt. En sån välgjord kopia. Om det försvinner en 200 000 kronors tavla av Monet ifrån en villa i Djursholm och din bil står parkerad utanför, så får du ju inte misstycka om vi kallar upp dig för förhör. Är du så jävla dum så du tror att jag skulle gå och sno en tavla? Ja, stöld är dessutom fullständigt främmande för mig. Och sen lämna kvar bilen. Låt oss ställa frågan. Kommissarie Simonsson från Skojaroten hade en del frågor att ställa också. Kanske kan tala om för oss vad hon heter. Och med hon så menar jag en ung dam som man bland annat kan beskriva så här. Omkring 25 år. Över medellängd. Blå ögon. Rak näsa. Snygg. Språkbegåvad. Jag vill att du talar om för mig vad hon heter. Och var jag kan lägga väntarna på henne. Om jag bara visste. Kan jag gå nu? I helvete heller. Sätt in honom tills han erinnar sig tjejens namn. Kom igen. Får vi inte tag i den där bönan med de blå jacken så kommer vi att bli utskattade. Tror du kan ju hon ha någonting ihop då? Bilen kan väl inte ha hamnat där utav en slump eller? Man skulle släppa honom. Se vad han har för sig. Är man då en idiot?
ändå en idiot om man glömmer att din själ är svart som sol. Hör du, Berit? Nu vill jag veta en sak. Jag väntade på dig utanför badet ända till klockan 4. Vad tog du vägen? Vad håller du egentligen på med, Berit?